Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Det här är Goodiebox adventskalender, jag köpte den själv, den kom precis levererad till dörren. Och Goodiebox är ju lite lik Look Fantastic eller Glossybox, att man har en prenumeration där man får en låda med lite surprises varje månad för en ganska liten peng. Jag har haft Goodiebox under en mycket liten period precis när det lanserades i Sverige, för det är inte ett svenskt koncept, precis som att Glossybox inte är det. Eller är Glossybox det från början? Nej, det kan det inte vara. Nej, men ni fattar vad jag menar. Hur som helst så är Goodiebox inte sens från början. Och om jag ska vara helt ärlig så har inte jag haft någon jättebra upplevelse utav Goodiebox. Inte nödvändigtvis en skitnegativ. Men jag tyckte inte att de var lika bra som Glossybox och Look Fantastic. Och det har jag sagt förut och jag säger igen. Jag absolut älskar både Glossybox och Look Fantastic. Jag tycker att de gör fantastiskt bra prenumerationslådor. Och ja, jag tycker om det. Jag tycker att det är ett jävligt roligt koncept. Och jag har tyckt att det är jättekul i alla år. Ni vet ju vad jag känner för mystery boxes, obviously. Men Goodiebox, nej. Förra året så är jag osäker på om jag öppnade Goodiebox på min kanal. För att jag har för mig att den kom så jävla sent förra året att jag öppnade den helt enkelt inte. Den kom alltså när december redan var här. Och det var inte så nice. Jag är inte helt säker på om det var förra året eller året innan. Men hur som helst så är det här året. Och jag har som sagt köpt den här all by myself. Den är väldigt, väldigt söt. Jag gillar färgen, den är inte så julig. Men ni känner mig, jag tycker inte nödvändigtvis att det juliga i adventskalender är det viktigaste. Så då gissar jag, okej, det är så. Då är det alltså lite olika såna här siffror i varje. Jag hatar när det är så här för att de är så jävla svåra att få ut jämt. Här är ettan i alla fall. Jag vet inte om jag borde. Kanske ska jag göra så här, ja. Gud, de är så svåra, jag kan inte hålla på och öppna dem där om och om igen. Tvåan var här i alla fall, men här är lucka nummer ett. Och jag kommer nog behöva en liten pincett. Jag tar min flärpincett här. Och börjar helt enkelt att öppna den här då. Ska vi se om, oj då, våld. Ska vi se vad det är att ha i Goodiebox adventskalender. Jag har redan öppnat 100 stycken plus faktiskt. Jag har öppnat fler i år redan än vad jag öppnade förra året. Även om det är färre videor så har jag gjort flera stycken videor med flera kalendrar i samma video. Så jag har faktiskt slagit mitt egna personliga rekord redan. Och glöm inte bort att kika in den spellistan givetvis där jag öppnar så många adventskalendrar. Och glöm inte bort att prenumerera givetvis. Nu ska vi se. I första så är det från Symbiosis. Så är det deras Instant Perfecting Primer. 30 mil. Fuck it. Jag slänger väl den där trots att jag precis städade 2 minuter innan den här videon. Jag har ingen aning om vad detta är. Symbiosis. Alltså jag känner typ lite igen den. Men jag vet faktiskt inte. Det står i alla fall Symbiosis London. Instant Perfecting Primer. Kollagen och istoblibli. I don't know. Men 30 mil primer hörni. Ska ställa dig här. Kommer du störa folk då? Ja, kanske. Det är inte mitt problem faktiskt. Åh nej, jag redan slår bort pincetten. Den låg där jag la den sist. Obvigt. Så är det nästan alltid här i dock. Att saker är det jag la dem sist. Inte alltid, men oftast. I lucka nummer 2 i Goodiebox adventkalender. Vet du vad? Jag har ingen aning om vad jag betalade för den här för övrigt. För att jag köpte den här för typ 9 växeln. I have no idéer alltså. Vad jag betalar för den här. 12 spänn kanske eller något. I don't know. Jag lämnar en länk om jag har en reklamlänk, annars så finns det ju på Goodiebox hemsida. Det här är från La Rosée, deras Balm SOS Repair. Det är alltså ett franskt märke, därav omöjligheten att uttala någonting. Men det är alltså en SOS Repair Balm. Luktar inte ett jävla dritt, det är som ett, det ser ut som vaselin, det är det ju säkert inte, men det ser ut som ett SOS Balm. Skittråkigt. Ja, fy fan vad kräsen jag blivit efter alla dessa kalendrar alltså. I'm so sorry. I lucka nummer 3. Oh, vad roligt. Jag älskar det jag har testat ifrån e-cooking. E-cooking är ett danskt eko och så här naturligt, eller vad man ska säga, företag. Och det här är deras torrschampo, har inte testat, kommer 100% att spara och testa. Men allting som jag typ har testat ifrån e-cooking tycker jag väldigt, väldigt mycket om. De har en peelingmask som är helt magnifik, deras läppar som är trevliga. Alltså jag har testat en hel del och det har varit väldigt bra. So that makes me very happy. E-cooking it is. Dry shampoo också, kan man få för mycket torrschampo. Ser ni vad fin jag är i håret? Jag har varit, alltså, jag har varit hos frisören idag. Och tagit bort mina rötter. Nej, jag har inte tagit bort dem, jag har klippt lite och så. Nu har håret lagt sig lite grann för jag har varit svettig, men
Jag älskar det. Där är fyran. Okej. Okay. Det här blir som lite plockepinn istället, va? Spännande. Spännande. Jag kan inte släppa det. Min systerson varje gång han tycker att något är roligt. Spännande. Okej, okay. I lucka nummer 4 så har vi fått ifrån skon. Eller skön kanske man uttalar det. Det är i alla fall en face scrub crystal peeling. Det låter som att det kan vara ganska rivigt, eller? Och gud, på tredje ingrediensen så står det quartz. Alltså som rose quartz. Alltså som en kristall. A luxurious skin exfoliating face peeling made from crushed quartz crystals. Alltså jag skulle aldrig... Alltså jävla ledsen, men alltså skulle aldrig... låter röra min hud. Och varför säger ni då? Gud vad negativt det är, Margareta. Nej men vet ni vad? Låt mig prata om det här en gång till. Varför gillar inte dermatologer, hudterapeuter etc. peelingar med korn i sig? Gissa en gång. Jo, för att dessa korn, ofta när det är nötter, kristaller, whatever, så är det vassa, vassa, små, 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 vassa kanter på varje litet korn. Oavsett om de är skitsmå, de är, det står att de är mjukgjorda, blablabla, så har de då små skarpa kanter, och dessa små skarpa kanter gör någonting som heter micro tears, alltså mikro tears, vad fan är tears på svenska, alltså sår på din hud när du då skrubbar. Och är du då väldigt hårdhänt sånt så kan du få väldigt djupa sådana micro tears, och det kan skada din hud och ge ålderstecken och ja, tekniskt sett antar jag även ge infektioner och massa sånt. Med andra ord, all the bad things. Och givetvis så betyder det också att de också skrubbar bort död hud och sånt, men du skadar också din friska hud. Fan vilken lång utläggning. Jag använder inte det, skulle inte använda det. Men det sagt, det finns en del skrubbar som har typ såna här mjuka exfolieringar i sig, typ med ja men ni fattar, typ alger och sånt som kan vara lite som, jag vet inte om det är superbad, men låt mig säga att en crystal peeling is not coming anywhere near my face like ever ever. I'm just playing. Femman och sexan har vi här uppe då. I femman så har vi, åh, oh, den här är jättetrevlig. Det här är ifrån märket Mad Masky. Några år med adventskalendern har vi fått så många av den här. Inte i år alls faktiskt. Men det här är Mad Masky Melting Mud Cleansing Mask. Och det är en djuprengörande mask som är 3 i 1. Det är en väldigt snäll mud mask. Så om man har problem med att lermasker, man gillar tanken på det, men man tycker att de kan vara lite riviga, man får ont, man blir väldigt röd och så, då är det här ett jättebra alternativ. Den är väldigt återfuktande, eller i alla fall väldigt lite uttorkande, väldigt rengörande. I like a lot. Den är skittrevlig, full storlek också. We like that. Lucka nummer 6. Jag bara, det första jag läste, förlåt jag ska stoppa min telefon på stör ej, annars så kommer ni få tuppjuck. Tro mig. Det första jag läste var baking soda free, och då tänkte jag, nej nu jävlar vi fått en kaka. Men vi har fan fått en deodorant. Åh jävlar vad det luktar gott det. Det här är från We Love Deodorant. We love the planet. You love staying fresh naturally. Sweet and soft. Jag har väldigt mycket problem med mina armhålor. Eller köttlarna i armhålorna. Jag får väldigt ont av väldigt många deodoranter. Så jag är inte negativ till det här. Däremot så vet jag ingenting om det här företaget. Det är väldigt väldigt många företag. Ah, man gör så här alltså. Nu ska vi se. Ser ni? Ska se om jag kan putta ner det, det kunde jag. Men här ska jag definitivt testa. Jag älskar att testa nya saker som typ deodoranter och så. Men många företag bara greenwashar ju när det kommer till såna här grejer. De bara ska vara så jävla gröna och perfekta och bäst i världen och så. Och sen så när det kommer till kritan så har de inte gjort ett jävla dritt. Och det tycker jag är lite tråkigt. Man kan inte lite... You can't trust no bitch anymore. Okej, okay. Du är på sassy humör idag hörni. Lucka nummer 7. Ifrån Marie Stella Maris Care for Water. Oj vad de verkar bry sig mycket i det här företaget. Är Goodiebox typ ett mer hållbart alternativ mot, alltså det är väldigt mycket, du vet, e-cooking är som sagt så här, ni vet, naturligt och så, det är mycket så här. Ja men ni fattar, naturligt, save the planet, kristaller. Fattar ni min vibe? Är de ett sånt företag? Det här är i alla fall en body wash med grönt te. Och jävlar vad gott det luktade. Med grönt te. Luktade skitgott, okej. Okay.
Nu har jag snackat så jävla mycket. Vi får ju fan lägga på ett kol, hörni, så ni inte tröttar på mig. Det har ni säkert redan gjort. Det är okej. Lucka nummer 8, hörni. Jag är också trött på mig. I lucka nummer 8 så har vi fått ifrån Pace, deras brow story. Och det här ser ut som ett brow styling soap. Och det är precis vad det... Innerlocket flög åt fanders. Genomskinligt soap. Okej. Okay. Spännande! Spännande! Nio. I lucka nummer 9 så är det en pencil. Oh, stressad det blev nu. En snedskuren pensel med en spoolie ifrån Nire. Deras Instabrows. Så det är en snedskuren pensel där uppe och en spoolie. Och den kommer då den här, jag ska stoppa tillbaka den i den här lite tror jag. Nire Beauty 211 Instabrows. Älskar Instabrows. Ah, I love. Och det var ju nice att den kom. Det är säkert en tanke om att de där kommer efter varandra. So that I can try my new brow soap. Var är det 9? Då kör vi 10 hörni. Åh nej. Ah, vad fan är det här? Tortyr device tror jag. Mind Tongue Cleanser är det här alltså. Preheat the Mind Tongue Cleanser with warm water for 1 minute before use. Place the Mind Tongue Cleanser on the tongue and brush softly from the back of your tongue to the tip. Vadå brush? Åh, jävlar vad jag är trög. Okej, jag tar tillbaka allting. Sorry, jag säger idag. Det här ska man alltså hålla. Och det här är alltså en tungskrapa. Den hette bara massa fancy. Jag bara, vad i helvete ska jag göra med den här tänkte jag. Och tungan, jag tror jag skulle dö. Men det är alltså en skrapa. Jag ska skrapa tungan. Inte alls dumt. Och det är väldigt mycket bakterier på tungis. Ja, ja. Ännu mer bakterier om man är dålig på att borsta tänderna såklart. Så börja där, men ändå bra. Vad var det? 11? Nej, 10 menar jag. Nu är det 11 ju. Jaja, ni bara bråkar på mig. Att jag är långsam. Fan, hon tjatar idag. Är det någon där nere i Skåne som säger, jag hörde er hela vägen hit hörni. I lucka nummer 11. Pjong, upp. Åh, vi har Elmis. Så fancy. Det här är deras Dynamic Resurfacing Facial Wash. Jag älskar Elemis. Men jag har inte testat den här så jag har ingen aning. Men it's a cleanser. Jag måste ha mer ställe och ställa den här på. Så. It's a cleanser. Cleanser. British. Det är många personligheter i mitt sminkrum idag hörni. Lucka nummer 12. I lucka nummer 12. Så är det en eye mask och det är från Mikura, deras eye mask, luxury golden hydrogel mask. Aldrig sett, aldrig testat, but I want to try them. Älskar att testa ögonmasker. So that makes me happy. Good for me. From magazine till magazine. Hoppoj. 13 är ju hela vägen längst ner såklart. Tänk om jag skulle hålla på att dra ut de här jävla lådorna. I tid och otid, nu skulle vi bli tokiga. Oh, we have makeup. I love makeup. I lucka nummer 13 så är det Crystal Fusion Liquid Eyeshadow ifrån Cookie Cosmetics. Nej, Cookie Professional, sorry. Och det ser ut som typ en stila dupe. Förstår ni vad jag menar? Glitter and glow dupe. Ser sjukt fin ut. We gonna try that, kan jag bara säga. Cookie, jag får med att det är ganska mycket influencers som har testat det. Och får slänga mig in i gamet som alla andra. I love glitter. So that's fine. 14. Yuzu hand cream ifrån Tangent GC. Jag har ingen aning om man uttalar det så jag ger upp. Här går ju inte att dofta på ens lite grann för den är ju dunder metallplomberad. Men Yuzu doftar ju jävligt gott. Undrar om det är TGC 202 som är namnet på företaget eller Tangent GC. Perfumed organic hand cream. Vegetable lipider i sig. Oh, fancy. I like myself some. Jag gillar ju då lite. Ja, men jag gillar ju handkrämer då. Jag lever ju för handkrämer. 15. I 15 så har vi ifrån, gud vad mycket svåra företag, helvete,
Deux, ah fan, jag måste lära mig franska. Det är goal 2023, lära mig franska. Basic uttal på franska så att jag slipper se ut som en idiot i 3 månader i ett adventskalender här. Det här är i alla fall en lip oil. Och det här är en... snälla, behöver jag översätta det? Det är en läppolja, snälla. Ibland kan man ju tro att jag pratar med en 2-åring. Läppolja, 100% en try. Cause I love that shit. For show. Är det 16 nu? Det är det. For show, for show. 16. Åh. Brun utan sol. Gud vilken tråkig kalender, förlåt. Är det bara för att jag har gett upp hoppet för all framtid? Eller är den här sjukt tråkig eller? Det är ändå en rätt bra mix av grejer. Men jag vet inte, det är ingenting som... Nothing sparks my joy förutom glitteret och lipolja. Det här är i alla fall en gradual brun utan sol. I don't care. Sorry. I am sorry. Alltså egentligen typ inte. Ni är väl vana vid mitt humör vid den här tiden. Jag har inte varit så feisty på länge, men... Mensen har ju kommit nu, så det är väl den som är feisty då. 17. Oh, mascara. Älskar Gosh. Det här är från Gosh och det är ett danskt sminkmärke som är sjukt bra. Väldigt underskattat och förtjänar verkligen mer hype. Jag hoppas att de slår lite hårdare i Sverige bara. Det här är deras Wonder Volume Mascara. Har inte testat just den här, men jag har testat flera andra mascara från Gosh som jag tycker jättemycket om. Så en fullstorlek mascara. I like that. 18 eller? Det var väl 17 när jag öppnade nyss, eller? Jajamän. Var det? I den så är det ifrån Avant. Avant är ju ett sånt där märke som typ ingen pratar om förutom när det kommer i adventskalendrar eller mystery boxes och så. Jag vet inte, men snälla Gosh. Jag pratade ju så snällt om det. Varför blir du så arg? Men Avant är ju bara ett sånt märke som kommer i såna här. Jag har aldrig hört någon som bara har köpt någonting från Avant och bara, I love you. Med det sagt så är grejerna jävligt bra. Det jag har testat, för jag har testat en del, har jag tyckt jättemycket om. Men jag vet liksom inte ens vart man köper det. Jag är liksom så här, men vad är det för något? Var hittar ni? Det är i alla fall deras Hyaluronic Facial Serum. So that's nice. 19, 20 och 21 är här uppe. 19 är tung hörni. I 19 så har vi... Okej, nu blir jag jätteglad. Ifrån Hiccup så har vi fått deras Mad Molecules Micellar Toner. Älskar Hiccup. Vill ni höra mig prata mer om Hiccup så kan ni titta när jag öppnar Hiccups egna adventskalender som tyvärr är slutsåld. Men jag har ju öppnat den på kanalen och jag har massor av gamla Hiccup-videor. Jag älskar Hiccup, jag älskar Vilma. Jag tycker, och Emil såklart. De är fantastiska människor som driver Hiccup otroligt hårt. Och de förtjänar all the praise in the world. Alltså så jävla duktiga. Och den här är jättetrevlig. Och vad roligt, en fullstorlek. Okej, okay, makes me very happy. Vad är det? Jag ska bara läsa. 20. I 20:an så är det Balance Me, deras BHA Exfoliating Concentrate. Ska tydligen vara ett otroligt bra BHA, typ essence eller toner. Alltså jag har hört, och jag får höra det faktiskt ganska ofta när jag pratar om min favorit BHA är ju Paula's Choice. Men när jag pratar om den, då är det väldigt ofta folk som rekommenderar Balance Me-varianten. Så jag kanske borde spara den och testa den, för den verkar onekligen really good. 21. Nail Polish. Ifrån Sarko Beauty. Ja, det är inte nail polish. Det är nail och cuticle oil. Alltså nagelolja. I love that for us. Jag smörjer ju mina nagelband som en gud. Nu har jag gnagit på dem som en gud istället. Det kallas stress. Men cuticle oil. I like that. Alltså, det är, fan jag har varit hård den här kalendern. Den är, när jag, ju mer jag tittar på innehållet, alltså, det är fan inte dumt. Alltså. 22. Sheet mask. Ifrån Mask Me Up så har vi fått deras face och näckmask. Och det är alltså som en sheet mask. Och sen är det också en del som går ner över halsen. Moisturizing boost. Har inte testat, but I will for sure. Älskar masker. For show. 23. I 23 så har vi eyeliner tror jag. Ifrån Sandstone som är också ett danskt märke. Och det är Black and Bold Waterproof Liquid Eyeliner. Alltså de, jag har fortfarande en kvar här trots att jag har rensat ut typ alla penslar som inte är Flare. Och Hiccup typ.
Så, okej, okay, jag har lite mer, men ni fattar. Jag brukade ha en bronzer brush ifrån Sandstone som jag har. Alltså, den videon är typ 5 år gammal på kanalen, men den syns överallt i mina videor i många år efteråt. Och den var helt ljuvlig. Den gick bara så jävla sliten här i förra året eller något, så den fick ryka då. Men det här är en sjukt trevlig, sjukt trevligt märke. Jag har inte testat den här waterproof liquid eyeliner, but I for sure will. Som sagt, vill ni fortfarande se de här testa sminket från adventskalendrarna, så Ninja, jag fick tagit 2 av 3. Så säg till, jag har gjort 2 på kanalen. Jag kan absolut göra en till om ni vill se det. Nu ska vi se vad som är i den sista luckan. Och min personliga preferens är ju alltid att den sista luckan ska vara bäst. Och det är den nästan aldrig. Vad är det då? Oh my goodness! Det hade kunnat bli så bra, men just retinol älskar ju inte jag få i kalendrar, för att jag är väldigt rädd att folk ska sabba sin hudbarriär. Men det här är från Rodeo, som är ett väldigt, väldigt lyxigt brittiskt märke. Och det här är deras retinol resurfacing pads. Så det här är alltså, ja, det syns ju inte, men det är fördränkta pads här i med retinol som du kan ta. Och den här är ju very sexy, för att Rodeo är ett väldigt härligt och lyxigt märke. Har jag svårt att betygsätta kalendrarna när jag har öppnat över 100 stycken? Ja. Kan jag ge något betyg? Nej. Tycker jag att den är skitbra? Nej, det tycker jag inte heller. Tycker jag att den är dålig? Det tycker jag inte heller. Det finns faktiskt en hel del härifrån som jag tänker spara. Och en hel del som jag tycker är kul, det är en rolig mix och så. Jag vet bara, det ticklar inte mig svinmycket när det är så mycket märken som jag liksom, jag aldrig hört talas om. Så. Men absolut inte en dålig kalender. Faktiskt över förväntan. Jag hade nog kanske inte tvärmycket förväntningar, men jag hade, om jag hade några, så var de definitivt sämre än det här liksom. So that makes me very happy. Hoppas att ni har gillat dagens video. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag brukar vanligtvis inte vara riktigt så här tramsig, men det är en hel del trams. Annars i alla fall så är det skönhet året runt, och det vill ni inte missa. Så tack för ni kika, så hörs vi igen supersnart. Hejdå.